Tarek Taylors dolda kamp, lidit i det tysta, ett svart hål. Tarek Taylor jobbar hårt och har många järn i elden. Men det har funnits tillfällen då det har blivit för mycket. Fick sådan enorm hjärtklappning och kunde inte andas, berättar Tarek för Hemmets journal. Stjärnkocken Tarek Taylor, 55, har länge haft många bollar i luften. Just nu är han aktuell med sin 16:e kokbok Tekniker, tips och genvägar, och i höst kan vi se honom som programledare i Här är ditt kylskåp på Max och Kanal 5. Privat är han tillsammans med hälsoprofilen Sofia Ståhl, 36, och tillsammans har de ett företag där de åker runt i landet och föreläser om välmående. Just nu väntar de också sitt första barn ihop. Tarek håller alltså igång för fullt, men det har funnits tillfällen då det blivit för mycket. Tarek Taylor drabbades av panikångest. I en intervju med Hemmets journal berättar Tarek att han har varit nära att gå in i väggen 4-5 gånger i hans liv, men att han har haft lyxen att förstå när det är på väg att gå för långt och då kunnat dra i handbromsen. Idag känner han igen varningssignalerna, som handlar om att han kan drabbas av en känsla där han inte längre kan sortera sina tankar. Min hjärna går då på konstant högvarv och skapar en enorm stressfaktor i hela kroppen som gör att adrenalinet sprutar till en gräns som ger mig hjärtklappning. Av tidningen får han frågan om han någon gång har drabbats av panikångest. Jag har bara drabbats av panikångest en gång i mitt liv, för 8 år sedan, under en festival i Malmö. Jag befann mig mitt i en folksamling och fick sådan enorm hjärtklappning och kunde inte andas. Att gå mot folkmassan på torget var omöjligt. Det var som att titta rakt in i ett svart hål, berättar han och fortsätter. Då hade jag under så många år gett mitt allt i TV, skrivit böcker och hållit föreläsningar. Jag hade en mailbox som alltid var full med olästa mail, och samtidigt satt jag med offerter som skulle skickas in, menyer som skulle skrivas och anställda som skulle tas hand om. Dygnets timmar räckte inte till. På den tiden hade jag ingen anställd som hjälpte mig med den administrativa delen, men idag har vi 3 personer som sköter sådant, vilket är oerhört skönt. Tarek Taylor drog sig undan från rampljuset. Under det senaste året har Tarek istället hållit sig undan från rampljuset. Hemmets journal skriver att det är ett medvetet val för honom för att landa, hitta balansen och reflektera över sin livssituation. Jag har dragit ner på tempot istället för att kuta på varje boll, främst för att hålla båda fötterna på jorden och reflektera över var jag befinner mig. Det har varit ett otroligt nyttigt och spännande år. Jag har ett lugn i mig som jag inte tidigare haft. Det känns som att jag nu har en balans i mig som gör att jag kan hantera vilka situationer som uppstår, säger Tarek. Snart blir det ju verkligen en ny situation för Tarek, med tanke på att han och Sofia väntar barn. Det ska bli jättekul att få en liten igen, säger Tarek som sedan tidigare har dottern Ellen, 20. Vi är superglada och tycker det är fantastiskt roligt.